Jag har nog alltid refaktoriserat kod. Förr brukade det betyda att jag skrev om kod som jag inte gillade. Många gånger innebar det att det kunde ta timmar, ja till och med dagar innan koden fungerade igen. I den här videon ska jag ändra på kod som jag inte gillar. Kommer koden någonsin fungera igen? Kom så kodar vi. Hej och välkommen. Refaktoriseringar görs oftast med ett syfte. Till exempel, du inser att koden du precis har skrivit kan förbättras. Eller du ska in och ändra i gammal kod och se att det skulle underlätta att bryta ut vissa delar och skriva enhetstester kring dessa. Refaktoriseringen jag gör här kommer vara tämligen planlös. Det vill säga, jag gör lite vad jag känner för, så får vi se vart det leder. Däremot kommer jag anstränga mig för att försöka göra det här i små kontrollerade steg. Koden ska alltid kompilera, och om den kompilerar så ska den fungera. För det är väl så det hänger ihop, eller? Men innan jag sätter igång en snabb genomgång av koden, som är en inte alltför imponerande implementation av spelet Sänka skepp som en konsolapplikation. Där hela implementationen ligger i en enda metod. Datorn ska placera 5 stycken skepp. Det gör den genom att slumpa fram en position, kontrollera om skeppet får plats på den positionen och sedan placera ut skeppet. Motsvarande för spelaren som också placerar 5 stycken skepp. Först så skrivs spelplanen ut. Därefter anger spelaren en position att placera skeppet på. Den inmatade positionen valideras. Om den är korrekt så kontrolleras om skeppet får plats på den positionen. Därefter placeras skeppet. Skulle det vara något fel på positionen som inmatnat så skrivs ett lämpligt felmeddelande ut. Sedan börjar spelet där datorn och spelaren turas om och skjuta på hans skepp. Varje spelomgång inleds med att båda spelplanerna skrivs ut. Sedan får spelaren ange vilken position de vill skjuta på. Positionen valideras. Därefter kontrollerar resultatet av skottet. Och vid träff verifieras också om ett skepp har blivit sänkt. Felmeddelanden vid felaktigt angiven position. Därefter en kontroll om spelaren har vunnit spelet. Det vill säga sänkt datorns alla skepp. Datorn skjuter på en slumpmässigt vald ruta. Resultatet av skottet hanteras, träff eller miss. Och sist kontrolleras om datorn har sänkt spelarens alla skepp. Så har spelaren förlorat. Nästan 360 rader kod i en metod. Är det för långt? Vart går din gräns? Det finns fördelar med att ha allt i en enda metod. Det är bara ett ställe vi behöver ändra på. Eller rätt sagt bara en fil. Vi måste fortfarande hitta var i filen vi ska ändra. En annan fördel är att alla implementationsdetaljer syns. Dock så är det kanske inte alltid självklart vad de här detaljerna betyder. En annan fördel med den här koden är att den är tämligen konsekvent och innehåller många upprepningar. Vilket betyder att samma sak görs på samma sätt. Nackdelen är uppenbar. Om vi behöver göra någon ändring så behöver vi antagligen göra det på fler ställen. Och framförallt måste vi hitta alla ställen vi behöver ändra på. Inledningsvis nu när jag refaktoriserar kommer jag fokusera på att få ner komplexiteten. Det vill säga ta den här långa metoden och dela upp den i flera mindre metoder. Det kommer att handla om att hitta lämpliga ställen att extrahera metoder på. Till exempel ta en hel for loop eller dess innehåll. Och beroende på vilket val jag gör så kommer nya refaktoreringsmöjligheter att öppnas upp. Jag kan illustrera med ett exempel. Om jag tar innehållet i den for loop som placerar ut datorns 5 skepp och lägger det i en egen metod. Och sen gör motsvarande för koden som placerar ut spelarens skepp. Då får jag 2 nästan identiska for loopar. Dessa skulle jag kunna slå ihop. I det här fallet kommer jag inte göra det för att då kommer testerna sluta fungera. Det är ett vanligt problem med den här typen av tester. Det går att hantera men det får nog bli en annan video. Apropå tester, innan jag börjar ska jag köra igenom dem bara för att verifiera att de fungerar. Jag kommer köra testerna ganska så ofta men ingenting jag visar. Förhoppningen är att jag inte ska behöva modifiera testkoden. Vi får se hur det går. Om du tittar på koden innan vill jag poängtera en ändring. Jag har flyttat allt som har med slumphanteringen att göra till en egen fil. Jag lägger koden som placerar ut datorns skepp tillsammans med deklarationen av spelplanen i en egen metod. Den får ansvaret för placeringen och så returnerar den spelplanen med skeppen placerade på. Jag ger metoden ett lämpligt namn. Sedan gör jag motsvarande för koden som placerar ut spelarens skepp.
Koden som hanterar spelarens omgång är ganska så omfattande. Den har dessutom en kontroll om spelaren har vunnit spelet. Den här sista biten ställer till det. Vi har ett break som ska hoppa ur den yttre evighetsloopen. Det är något vi inte kan göra inifrån en metod. Därför låter jag den koden vara kvar och extraherar allt annat. Det var spelarens omgång. Så gör vi motsvarande för datorns omgång. Nu har vi höjt abstraktionsnivån. Hela spelet utan detaljer ryms på en skärm. Det stör mig lite den här skillnaden i abstraktionsnivå. Men för stunden så bara låter jag det vara. Då går jag vidare och tittar på de metoder som jag har skapat. Placeringen av datorns skepp består av 2 nästlade for-loopar. Där den inre kan vara lämplig att lägga i en egen metod. Och jag gör motsvarande med koden som placerar ut spelarens skepp. Metoden som placerar ett av datorns skepp gör egentligen 2 saker. Dels slumpar fram en lämplig position och kontrollerar att skeppet får plats där. Och sedan placera ut det på spelplanen. Jag väljer att ta själva placerandet och lägga en egen metod. Koden som hanterar spelarens placering av skepp gör desto mer. Inledningsvis skriver den ut spelplanen. Det kan vara lämpligt att ha en egen metod. Sedan följer ett antal nästlade if-satser. Där den sista är den som står för själva placerandet av skepp. Så bryter ut den och lägger en egen metod. Och jag måste ge den ett annat namn för att undvika en namnkollision. Spelarens spelomgång inleds med att båda spelplanerna skrivs ut. Det är också lämpligt att ha en egen metod. Sedan är det ytterligare ett antal nästlade if-satser. Där den innersta är den som kontrollerar resultatet av ett skott. Jag extraherar den koden och lägger in metod. Och för symmetrins skull så gör jag motsvarande för koden som tar hand om datorns skott. Kontrollen av vinnare kan också vara lämplig att ha en egen metod. Jag förstår inte varför jag fick 2 return. Jag blir alltid lite orolig när refaktoriseringsverktyget skapar kod som inte kan kompilera. Och så samma sak med koden för kontroll av förlorare. Återigen ett dubbla return. Och här är en annan sak som är lite konstigt. Det är inte ett boolskt returvärde utan ett objekt. Hittills har jag extraherat metoder för att bryta ner koden i mindre delar. Nu ska jag skifta fokus mot upprepningar och försöka minska dem. Som till exempel den här som skriver ut vattnet. Den förekommer på flera ställen så därför lägger jag den i en egen metod. Uträkningen av x och y är inte helt tydlig och de förekommer på flera ställen. Därför tänker jag räkna ut det här. Jag skulle kunna göra uträkningen tidigare och använda x och y när jag kontrollerar placeringen. Då skulle koden se ut så här istället. Nackdelen med det är att då förlorar jag några detaljer som kanske kan vara värda att hålla kvar. Nämligen vilka de giltiga värdena är på x respektive y. Så av den anledningen så låter jag det vara så länge. Den tredje parametern, den som styr skeppets orientering, heter z i koden som hanterar datorns placering av skepp. Därför döper jag till z här också. Inte för att det är ett bra namn, men bara för att koden ska bli så lik som möjligt. Nu har vi en identisk if-sats. Då borde jag kunna använda den andra metoden för att placera skepp istället. Men då behöver jag använda rätt spelplan. Och då döper jag om parametern också. Som får ett mer generellt namn. Uträkning av XY görs även vid avfyrning av skott. Så låt oss ändra där också. I teorin så borde logiken för att skjuta mot spelarens skepp vara väldigt lik den att skjuta mot datorns skepp. Men istället för att anpassa den ena metoden att hantera båda fallen
tänker jag göra dem så lika varandra som möjligt. Och sen låta den ena ersätta den andra. Första steget blir att ersätta positionen med X och Y. En sökning avslöjar alla ställen som behöver uppdateras. Och motsvarande för Y. Och så skickar jag in X och Y istället för position. Låt oss jämföra de två varianterna och se vad som skiljer sig åt. Förutom den mest uppenbara skillnaden, nämligen namnet parametern för spelplanen, är det en extra utskrift när datorn skjuter, en extra if-sats i spelarens kod samt olika meddelanden vid sänkt skepp. Jag flyttar på utskriften till datorns omgång och sen döper om parametern för spelplanen. Och genom att ta in meddelanden som ska visas vid sänkt skepp som parameter så kan vi använda den här metoden i båda fallen. Bara verifiera att det fortfarande funkar. Så ändrar jag då för spelaren. Kör testen en gång till. Det funkar. Kan ställa lite kod som inte används längre. Två andra metoder som är väldigt lika, det är isWinner och isLoser. Jag döper om den ena metoden och generaliserar den lite. Så kan jag ta bort den andra metoden. Rent visuellt så påminner koden som kontrollerar sänkt skepp om hasLost. Så låt oss jämföra de två. Kan förtydliga det ytterligare lite. Det som skiljer åt är själva villkoret. Jag kopierar funktionen hasLost, döper om den och tar in villkoret som en parameter. Då kan jag använda den istället. Testen funkar som tänkt, men den här koden är inte lika tydlig. Så därför lägger jag tillbaka den gamla metoden och ersätter dess innehåll. Så kan vi kontrollera ett sänkt skepp med den här metoden istället. Och för att förtydliga det så lägger jag en egen metod som man kan anropa direkt istället för att mellanlagra resultatet. Metoden AnySquare kan vi snygga till lite. Variabelnamnet loser känns inte meningsfullt i det här sammanhanget. Men istället för att försöka hitta ett bättre namn ska jag ändra koden så att vi kan slippa variabeln helt och hållet. När en ruta som uppfyller villkoret påträffas så sätts variabeln. Sedan görs ett break för att hoppa ur den inre for-loopen. Men tack vare den yttre for-loopen så kommer vi lik förbannat komma till den inre igen. Så det är ganska så meningslöst med ett break här. Det är bättre att returnera värdet direkt. Och då slipper vi variabeln och vårt namngivningsproblem. En annan sak som känns lite konstigt är att metoden heter AnySquare men den returnerar false när en ruta uppfyller villkoret. Att mer logiskt som den returnerar true istället. Då måste vi även invertera på alla ställen där AnySquare används. En refaktorisering som verkade vara bra kan visa sig vara dålig. Eller snarare, den kanske försvårar andra refaktoriseringar. Det är okej att ha fel. Även om metoden tar hand om upprepningar på flera ställen så är jag inte helt nöjd med den. Istället lägga tillbaka koden igen. Anledningen till det är att då blir det samma logiska nivå överallt. Det vill säga alla rader anropar console write men med olika argument. Det är en upprepning som inte har varit lika lätt att se om output quote hade funnits. Istället tänker jag anropa console write på ett ställe och lagra det som ska skrivas ut i en variabel. Jag vinner på det här att separera logiken som bestämmer vad som ska skrivas ut mot själva utskriften. En annan sak som upprepar är att hämta spelplansvärdet på en viss position. Det här lägger jag en egen metod. Och sen returnerar jag värdet direkt. Ibland kan det finnas poäng att mellanlagra värden, men i just det här fallet ser jag inte någon poäng. Så jag gör motsvarande sak vid utskrift av datorns spelplan. Enklast bara kopiera den befintliga koden och byta ut relevanta detaljer. Bara kontrollera att allt funkar som tänkt. Nej, hade vi tydligen ett fel. Copy-paste strikes again. Men med rätt spelplan så funkar allting igen. Man kan använda samma metod vid utskrift av spelarens spelplan vid placering av skepp. De båda metoderna är väldigt lika varandra.
Därför tänker jag försöka kombinera dem genom att lägga till en parameter som kan ge lämplig strängrepresentation av ett skepp. Ta bort den metoden och så behöver jag uppdatera på ett annat ställe. Att skriva ut en rad förekommer på flera ställen. Så jag extraherar en metod för det. Och för symmetrins skull så gör jag motsvarande för datorns spelplan. Nu har jag kommit en bit på vägen, tagit hand om några upprepningar, men långt ifrån alla. Jag har inte heller gjort särskilt mycket åt designen av programmet, men det kommer vi påbörja i nästa del. Under refaktoriseringen så råkade jag införa en mindre förändring i programmets beteende. Lade du märke till det? Trots att jag har tester så var det inget av testerna som fångade det. Det här visar på vikten att testa allt beteende. Annars finns det en risk att införa oönskade förändringar vid refaktorisering. Nu säger jag inte att du inte ska refaktorisera din kod, men det kan vara bra att vara medveten om det. Tills nästa gång, håll din mjukvara mjuk.